Hitta bisatser. Idag ska vi titta lite på ord som inleder bisatser. Vi ska träna oss på att hitta bisatser. De orden vi ska titta på idag är om, när, för att och fastän. Ord som inleder bisatser. Bisatsinledare. Om, när, att, för att, fastän. Ett exempel. Jag blir blöt. Det här är en huvudsats. En huvudsats i svenska måste alltid innehålla ett subjekt. I det här fallet jag. Och ett verb. I det här fallet blir. Verbet kommer alltid på andra plats. Jag blir blöt. Det är en huvudsats. Men nu vill jag ge mer information. Jag vill berätta mer. Det kan jag göra med en bisats. Jag blir blöt om det regnar. Om inleder bisats. Bisatsen börjar med om och slutar här. Om det regnar är en bisats. Jag kan också börja meningen med bisatsen. Bisatsen är då på första plats. Om det regnar är bisatsen. På andra plats kommer alltid verbet blir. Och här hamnar subjektet på tredje plats. Om det regnar blir jag blöt. Om, när, att, för att, fastän är bisatsinledare. De börjar en bisats. Jag blir blöt. När. Jag blir blöt och så vill jag ge mer information. Jag vill berätta om tiden jag blir blöt. Då använder jag bisatsinledaren när. Jag blir blöt när det regnar. Tiden. När det regnar, då blir jag blöt. När inleder bisats? Bisatsen fortsätter hela vägen hit. Jag blir blöt när det regnar.
Jag kan också börja meningen med bisatsen. När det regnar blir jag blöt. Verbet kommer alltid på andra plats. Och här hamnar subjektet på tredje plats. När det regnar blir jag blöt. Om, när, att, för att, fastän. Varför blir du blöt? Jag blir blöt. Men varför blir du blöt? För att svara på frågan varför använder jag bisatsinledaren för att. Jag blir blöt för att det regnar. Bisatsen börjar med för att och slutar här. Varför blir du blöt? Jag blir blöt för att det regnar. Om, när, att, för att, fastän. Jag blir blöt. Fastän jag har paraply. Fastän jag har paraply är bisatsen. Jag kan också säga till exempel, jag blir blöt trots att jag har paraply. Trots att, nästan samma som fastän. Jag blir blöt trots att jag har paraply. Om, när, att, för att, fastän. Han sa, vad sa han? Jo, att vi skulle träffas här. När jag vill svara på frågan vad. Vad sa han? Då använder jag bisatsinledaren att. Vår lärare sa. Vad sa vår lärare? Jo, att vi skulle läsa efter lunchen. Vår lärare sa att vi skulle läsa efter lunchen. Hon säger, vad säger hon? Att vi ska stänga av mobilen. Han ropar. Vad ropar han? Jo, att vi ska vara försiktiga. Att inleder bisatsen. Bisatsen är att vi skulle träffas här. Att inleder bisatsen och hjälper oss att svara på frågan vad. Vad sa vår lärare? Att vi skulle läsa efter lunchen. Hon säger att vi ska stänga av mobilen. Att vi ska stänga av mobilen är en bisats. Han ropar. Vad ropar han?
att vi ska vara försiktiga. Att vi ska vara försiktiga är en bisats.